I detta första moment ställer jag varannan fråga till er att svara på. Det blir tre frågor var. Svarar du rätt på din fråga får du en poäng. Svarar du fel inte, eller inte alls så går frågan över till motståndaren. Okay. Har ni förstått? Mm-hmm. Ja. Då börjar vi med Benjamin. Mm. Lisa deltog i Melodifestivalen förra året med en låt skriven av The Family. Just det. Förutom paret Linnea och Joy, Deb, vem ingår i familjen? Anton Hård av Segerstad. Korrekt. Yes. Lisa, din första fråga. Benjamin kommer från en familj med många strängar på sina lyror. Mamma Pernille har deltagit, hur många gånger i Melodifestivalen? Hur många gånger? Jag chansar på två. Nej, jag vet att det är fler. Jag vet är det fler? Ja, jag vet dock inte hur. Ja, det är tre gånger som solist och två gånger till i tillsammans med andra. Benjamin, too much. Vilken placering uppnådde Lisa i finalen förra året? Det var så många i finalen förra året. Var det inte 12 stycken? Ja, det var 12 stycken. Ja, men Sia kom ju på andra plats. Kan du ha kommit på fjärde plats? Du kan svara, men du får inget poäng. Nej, sjunde plats. Jaha, okej. Kommer du ihåg hur många poäng du fick? Nej, men fan. Nej, jag har ingen aning. 56. 56? Ja, okej. Okay. 56 röster, det är... Bra jobbat. Lisa, du är född 98, har jag rätt? Ja. Vem vann Melodifestivalen det året? Gud, jag är superglad på det här. 98, gud, jag tror jag läste om det här någon gång. Nej, så jag vet inte. Jag borde veta. Mm, Benjamin? Var det Jill Jonsson? Det var Jill Jonsson. Just det, det var det. Benjamin. Det fick jag reda på Så mycket bättre. För jag visste inte ens att hon hade vunnit. Det kanske så, var där jag bra. Hörde det. Mm, ja, sista frågan i denna avdelningen går till Lisa. Mariette är också med för andra gången i år. Vilken placering fick hon 2015 med Don't Stop Believing? Jag kommer inte på ett enda poäng. Jag vet ju inte, så jag chansar på att hon kom trea. Korrekt. Just det, ja. Nu kommer vi till avdelningen först på knappen, men här får ni ropa ut er namn då, om ni vill svara. Så att, igen, det är samma system, alltså en poäng för rätt svar. Okay. Annars går det över. Så Benjamin kommer jag att säga då. Ja. Senast en Melodifestival-vinnare kom från en deltävling i Malmö var 2013. Robin Schönberg. Uh-huh. Vad var det unika med hans seger? Benjamin. Han gick från andra chansen. Korrekt. Jag kunde den också, ja. Du får vara snabb. Ja. En annan fråga som gäller Malmö. Melodifestivalen sändes från Malmö första gången 1983, då Carola vann. Bortsett från hennes vinst i Eurovision 91, vilka andra placeringar har hon uppnått i en Eurovision-final? Det räcker med ett rätt svar. Eurovision-final, inte Melodifestivalen utan Nej, Eurovision. Nej, Eurovision-final. Hon har deltagit tre gånger, vunnit en gång. Var placerade hon sig de andra gångerna? Benjamin. Ja. Jag tänker på evighet liksom. Mm. Vad kan hon ha kommit då? Kanske 12? Det är fel. Fläbud. Främling då. Främling och evighet. Jag får typ bara säga det. Ja, 6. Nej. Hon kom 3 med främling och 5 med evighet. Vem har skrivit flest bidrag till Melodifestivalen genom tiderna? Benjamin. Jaha, eller kommer du nämna några? Du får svara. Nej. Nämn dem först. Du ropade. Nej, men jag visste inte att du skulle nämna dem. Kan du inte nämna dem? Nej. Okej. Okay. Jag är hård. Gud vad jag ångrar mig nu. Ja, vem hade du tänkt säga? Alltså, jag hade tänkt säga Lasse Holm. Frågan går över till Lisa. Du får höra hela frågan.
Du får välja mellan Fredrik Kempe, Lasse Holm, Bobby Ljunggren eller Thomas Gesson. Thomas Gesson. Korrekt. En fråga, internationell fråga nu. Bröderna Jedward har tävlat för Irland 2 gånger. Mm-hmm. Vad hette deras första bidrag? Vad hette de? Jedward. Jedward? Mm. Deltog i Düsseldorf. Ja. För 5-6 år sedan. Jag kommer absolut inte ihåg det där. Ja, Jedward. Alltså de där grabbarna med håret. Mm. Ja. Jo, de studsade ju. Tjena hör. Hon hör, hon hör. Det var någon sån där. Jag har inget aning. Ja. Gammal lipstick. Det var på håret, jag skulle precis avbryta. Snubben har ju koll. Här var lite udda fråga. Boris René har nu deltagit 2 gånger. Vilken annan före detta fotbollsspelare har varit med i Melodifestivalen under 2000-talet? Du får en ledtråd, eller ni får en ledtråd. Boris René och den här personen har samma initialer. Björn Ranelid. Korrekt. Är han fotbollsspelare? Han spelade för Malmö FF. Va? På 70-talet. Okej, okay. Jag hörde bara initialen här. Björn Ranelid. Fråga nummer 6 av 10 i denna avdelning. Mm. Om ni inte går direkt till final nu på lördag så får ni en andra chans. Just det, eller åker ut. Vilket år infördes andra chansen? Benjamin. Ja. 2001? 2000? Det var nära. 99. Åt andra hållet. 2003. Åh! 2002! Var det 2002? Vi har en domare där borta. Han får bestämma om du får poäng för dig, Lisa. Mm. Ge mig ett litet poäng. Han kommer ändå vinna. Vilket, Carola frågar igen. Vilket smeknamn fick Carola och Andreas Jönsson som 2008 floppade med bidraget One Love? Vilket smeknamn de fick? Ja. Mr. och Mrs. Flop, I don't know. Nej, jag vet inte. Är det här ingen aning? Andreas Jonsson sa du? Ja. Kareas? Oh, det var nära. Du får en chans. Kareas sa du? Ta och börja på hans namn istället. Vad hette han nu igen då? Andreas. Andrea. Androlas. Andreas. Vi kan inte ge poäng tyvärr. Androla. Androla, ja. Eurovision Song Contest har hållits 2 gånger här i Malmö. Mm-hmm. Vem representerade Sverige första gången 1992? Ja, men det var väl Carola. Benjamin. Ja. Var det Carola? Inte 92. Var det 93? 92. Mm. Ja, 92. Jag tror det var 82. Charlotte Perrelli. Ni kommer att bli... Ja, jag vet inte vad som kommer att hända. Nej. Vänta, det här måste jag tänka nu. 92. Vi har lite ont om tid. Nej, men kör. Du får säga. Krista Björkman. Va? What? Är det sant? Ja, va? Imorgon är en annan dag. Ha? Den kom näst sist. Han, okay. Han slog Finland, men ingen annan. Nej. Om ni inte kunde det så kanske ni inte kan. Nästa fråga. Vem skrev Christers låt? Lasse Holm. Nej, det var Niklas Strömstedt. Jaha, okej. Okay. Och slutligen. En fråga om Melodifestivalklubben. Mm. Klubben grundades 1 av de 6 åren då Eurovision har gått här i Sverige. Men vilket år? Och en ledtråd, alltså de åren som Eurovision gick i Sverige, det var 75, 85, 92, 2000, 2013, 2016. Benjamin, ja. 2013. Nej, tidigare. En bra bit tidigare. 92. Ännu tidigare. 85. 85. Får Lisa poäng för det. Yes. Wow.
Lars Christian. Stadig klubb alltså. Skulle du kunna redovisa slutpoängen för oss? Lisa 4 poäng och Benjamin 5 poäng. Jag fick 4 ändå. Jag trodde jag var mycket sämre. Vad kul. Ja, verkligen. Duktiga vi var ändå, måste jag säga. Och tack för att ni ställde upp på det här. Hoppas ni tyckte det var roligt. Verkligen. Och en gång till, lycka till på lördag. Tack så mycket. Snabb. Du kör alltså inte på tack, hörde jag nu. Nej, jag... Får inte göra den. Nej, precis. Jag är lite skrockfull.